Ja, fan, ni får väl en till då. Ja, så, när jag var ute sist på turné så märkte jag att det är så mycket lättare att ge pengar till tiggare när jag inte liksom var hemma i vardagslunken och så. Alla ni som har läst er Hegel vet ju att det handlar om alienation. Alltså att när man inte riktigt har kontroll över sin situation längre, så tappar man sambandet med sig själv och därmed med alla andra människor också. Jag håller egentligen, den är inte riktigt klar än, men jag tänkte, fan, vi kör ändå en låt som handlar lite om hur det kan vara. Den heter just Alienerad. Ännu en arbetsdag till ända, ännu ett skift har nått sitt slut, så jag skyndar mig hem genom centern. Snart kan jag äntligen andas ut. Men jag ser en kvinna utanför Lindex med en pappmugg i sin hand, och jag orkar inte riktigt ta in den, så jag går förbi så fort jag kan. Jag ser löpsedlar i rader om vad som händer på vår jord, om folk som slåss på barrikader, om folk som flyr från krig och mord, om hur andra stänger gränser allt medan isarna smälter bort. Det är allt för starka känslor, så jag förtränger allt där stått. För jag har väl mitt att sköta, mina egna små bestyr. Vad ska jag göra åt det? Det är inte jag som styr. Men det slår mig ibland hur lätt jag ändå lät mig bli dresserad. För fast jag lovade mig själv och aldrig ta ett riktigt jobb, så är det just det där som får mig att ens orka stiga upp. Jag skulle bara få min ekonomi stabiliserad, men det blev inte riktigt som planerat. Jag har blivit alienerad. Så jag fortsätter promenera när jag hör skrik och höga rop. Det är folk som demonstrerar, de har fått nog av alltihop, av skatteflykt och löners nedgång och alla hycklande riksdagsmän. Det fanns en tid när jag hade gått med dem, nu går jag raka vägen hem. För jag har väl mitt att sköta, mina egna små bestyr. Vad ska jag göra åt det? Det är inte jag som styr. Men det slår mig ibland hur lätt jag ändå lät mig bli dresserad. För fast jag lovade mig själv och aldrig ta ett riktigt jobb, så är det just det där som får mig att ens orka stiga upp. Jag skulle bara få min ekonomi stabiliserad, men det blev inte riktigt som planerat. Jag har blivit alienerad.
mina egna små bestyr. Ska jag göra åt det? Det är inte jag som styr. Men det slår mig ibland hur lätt jag ändå lät mig bli dresserad. För fast jag lovade mig själv och aldrig ta ett riktigt jobb, så är det just det där som får mig att ens orka stiga upp. Jag skulle bara få min ekonomi stabiliserad, men det blev inte riktigt som planerat. Jag har blivit alienerad. Jag har blivit alienerad. Jag har blivit alienerad. Tack för mig. Ha det bra. Vi ses.